och träffat Bill Gates. Bara några meter från Lilla Aktuellts redaktion ligger Sveriges enda riktiga hattmakeri. Och när man inte gör hattar till tv-filmer och pjäser här så gör man väldigt många doktorshattar till olika universitet och högskolor. Och en av de hattar som gjorts här, det är den som Bill Gates fick idag. Hur stort huvud har Bill Gates då? Han som är så smart. Jaha, han har storlek 57. Är det stort eller litet? Ja, det är ju ganska normalt tycker jag. Men det är ju bara en centimeter större än mitt. Jaha, så då har du 56. Ja. Och du är också smart. Tack. Bill Gates sägs vara världens rikaste man. Och rik, det har han blivit på att ta fram dataprogram som är lätta att lära sig. Han startade och leder företaget Microsoft, som bland många andra gör datorprogrammet Windows. Ett program som används av så gott som alla som har en dator i hela världen. Och idag blev han alltså hedersdoktor vid Tekniska högskolan för att han genom sitt arbete har förändrat människors liv. Eftersom datorer finns överallt idag. Men för att bli så framgångsrik så måste man ju börja tidigt. What did you think you will be when you were at my age? By that age I was already using computers. Reasonably obsessed with computers in fact. Men det här med doktorshatten var tydligen besvärligt. I was just wondering, did the hat fit? We were very careful and organized. We had three hats. One was too small, one was too big, and one was just right. En passade precis. Det är inte bara Bill Gates som är tokig i datorer. För ett par månader sedan så tog ett par grabbar hem segern i ett världsmästerskap för dataspelet Counter-Strike. Och vet ni vad? Jo, killarna var från Sverige. Inte illa. Men för att bli så där bra så måste man ju öva enormt mycket. Och frågan är ju alltså hur nyttigt det är att sitta framför datorn så många timmar som de måste göra. Det var otrolig känsla, det går inte att beskriva med ord faktiskt. Vi ställde oss upp och skrek och var kramade om varandra och det var helt underbart. NIP, Ninjas in Pyjamas, är bäst i världen på spelet Counter-Strike. Spelet går i stort sett ut på att två lag med fem personer i varje ska försöka döda varandra. Ett av lagen är terrorister och det andra ett slags polislag. Spelet är det största i världen när det gäller att spela över internet mot varandra. Ninjas in Pyjamas har redan vunnit i stort sett allt som går att vinna inom Counter-Strike-spelet. Och nu är de på väg att bli proffs och tjäna stora pengar på dataspelandet. 600 000 kronor fick de för VM-guldet. Men är det bra att vara bäst i världen på att döda andra, även om det bara är ett dataspel? Och hur mycket måste man träna egentligen? Som mest kan vi säkert sitta en 16-18 timmar om dagen. Det är väl som mest vi sitter där. Hur orkar man det? Nej, det är så kul som man orkar det. Absolut, inga problem. Men kan man inte göra bättre saker än att sitta i 16 timmar och skjuta folk i huvudet? Jag tycker inte det finns så mycket bättre saker att göra egentligen. Som är roligare i alla fall, men ja, jag trivs med det. Han har suttit och spelat i 14-15 timmar i sträck och ska gå ner och handla. Då är det lätt att man tänker som i spelet, som man tittar ut i hyllor så där, smyger och sen tittar man folk i pannan när man möter dem. Fast det är mest för att han har suttit så mycket i spelet så att det blir liksom svårt att bara koppla av och sen gå ner till affären. Så man tänker så rör man sig lite så där annorlunda när man är ute och går. Man i övrigt kanske är en kille eller en tjej som lätt blir aggressiv och har problem i skolan kanske med kompisar, då är det inte så lyckat att man bara håller på och spelar tv-spel, för det blir ju inte något, man lär sig ju inte något som man så att säga har användning av i sin vardag för att funka bättre hemma eller med kompisar eller i skolan. Spännande.